I den här videon ska jag visa hur man backspolar värmepaketet på en 1975 års Cheva Corvette. Det jag har gjort innan är att jag har tömt kylsystemet och sköljt det några gånger i en annan video. Men den här videon tänkte jag bara visa hur man backspolar värmepaketet. Här sitter slangen från värmepumpen till värmepaketet. Och här är returslangen. Så vi ska börja med att lossa de här två. Och sen ska vi koppla på lite slangar och så ska vi backspola. Vi sätter igång. Så när vi backspolar så ska skitvattnet komma ut ur den här. Och då har jag satt på en koppling på en bit PVC-slang här så man ska kunna få se också hur skiten åker ut. Och vilken färg det har, om det är någon skit, vi får se. Den här leder jag ner under bilen i ett uppsamlingskärl jag har. Får ligga så där så ser vi tydligt. Den här sätter vi på en... Jag går precis i en bit vattenslang här. Sådär, förlåt. Så ska vi dra åt den här lite grann för det här blir trycksidan då. Så, då ska vi bara koppla på vatten på det här och börja spola. Så, och så tar vi det lite försiktigt här så vi inte bara lägger på full kräm rakt in. Och det kommer ingenting. Ska se. Det blir inget tryck i slangen heller. Jag måste öppna kranen mer. Nu är det tryck. Nu ska vi se.
Här kommer det. Nu ska vi se. Det är inte så farligt. Lite brunt är det. Vi låter det spola ett tag. Ska se hur länge det dröjer innan det kommer klart vatten, och det klarnar på en gång faktiskt. Jag tror vi kan ge oss där. Och jag hade givetvis hoppats på att det satt mer skit där i då, men det fick duga ändå som en metodbeskrivning för hur jag gör när jag backspolar värmepaketet på min bil. Att sätta tillbaks grejerna är exakt samma sak som när jag tog bort dem, fast åt andra hållet. Sådär, då är det klart. Så fort går det. Tack för titeln.